Jag såg på en kanal häromdagen någon som hade gjort en tutorial för hur man gör guld. Så jag kan väl erkänna på en gång att det här är en snodd tutorial. Men jag tänkte att eftersom han gjorde den på engelska och min kanal är på svenska så skadar det inte att jag gör en likadan video fast på svenska istället. Och det som är fördelen med det här är att den är helt och hållet gjord med lagereffekter. Så du kan spara den som en lagereffekt och sen kan du använda den på vilket... Ja, till exempel olika textobjekt. Bara byta och alla ser ut som guld. Så det är väl bra. Så, vi börjar med ett nytt dokument. Och för att det ska synas bra så gör vi en svart bakgrund. Och den fyller vi med allt... Så där bakåt, backspace, heter också tangenten. Den ligger ovanför enter. Och så skriver vi med vit text. Det spelar egentligen ingen roll vad det är för färg på den, för det kommer inte att synas sen. Men vitt syns ju bra, så vi kan börja med det. Du kan skriva vad som helst. Du kan skriva ditt namn eller kanske gold till exempel. Dubbelklicka på lagret. Inte på texten, för då kommer du bara förändra namn på den. Men där eller där. Så får du upp något som kallas för layer start. Vi ska börja med att göra en gradient. Så klicka på den så att den blir ikryssad. Och så kan du trycka på style. Och byta den till reflected. Och sen ska vi byta färger också förstås. För guld är ju gult. Så vi börjar med att klicka på den här. Sedan där. Så får vi upp färgblandaren. Och så ska vi välja den. Ljus guldfärg. På andra änden klicka där och markera den. Och sen på color. Ska vi ha en lite mer karamellfärgad. Inte riktigt. Ja, där någonstans. Klicka på key när du är klar. Nästa steg här är in på bevel and emboss. Och vi börjar på en gång med glass contour, för det är den som kommer att se ut som just guld och inte någonting annat. Det finns en här med två stycken ganska skarpa kurvor. Klicka på den. Det ser nästan mycket bättre ut, men vi är inte riktigt klara än. Vi ska ändra gradantalet till 145 grader. Och så ska vi höja den lite grann så vi inte får så riktigt mörka kanter. Vi höjer den till 40 grader. Och det ser genast bättre ut. Vi kan klicka i anti-aliased också. Shadow mode byter vi från multiply till, jag tror att det är liner dodge. Vi ska se här. Liner dodge eller så är det liner burn. Liner burn var det. Den kan vi dra ner något. Vi kan även gå in på texture och välja en som heter satin. Finns med under någon av original patterns som finns. Kommer inte ha riktigt vilken så du får leta dig fram. Andra skill till 110 någonstans där. Det skulle bara också vara sänkt depth ordentligt. Jag ska bara vara med för att få lite variation i texturen, inte för att verkligen synas. Och så kan vi även lägga till outer glow blend mode. Liner dodge, liner. Liner dodge tror jag det blir. Ändra range till 100. Större size och som drar ner passen. Den ska vara ganska diffus. Och så är det egentligen klart. Om du inte är helt 100 nöjd med färgerna så kan du testa dig fram och se om du
Till exempel lite starkare, lite svagare färg känns bättre. Jag är ganska nöjd med den mörkare nyansen, men jag skulle vilja göra den ljusgula lite mindre gul. Sådär någonstans. För lite mer realistiskt metallutseende och inte så, inte så gulguld. Och vill du spara den här stylen så klickar du längst upp här och så väljer du New Style. Så att jag har redan sparat min guld här, men du kan göra det likadant. Klicka på New Style så får du upp den här utan, sen är det bara att skriva i. Men. Och sen är det klart. Sådär.